Tyckte det var jättekul. Jätteöverdriven, men hon tyckte att den var okej. Det gick ju faktiskt. Jag känner likadant att han är dumma. Ja, vad var det? Kan vi gå bort till nästan kanske? Egenuppfödd. Det räcker det. Nu har du sett hur det här går till. Så du kan koppla lösen och slå den här i backen. Få in den igen då. Det var det knät. Det gör ingenting. Det är tur det sista. Det gör ingenting. Det går ju inte att hålla i den. Du vet. Han är Du har ju sett det i alla fall. Ja, det har jag. Han är så nöjd. De vill bara ha dig att jobba. Börja! Och så backar vi bak så får de dra tillbaka den. Den mjukfisk. Ja, men... Kan man väl unna med. Såg på en del. Hur kan det vara framåt? Börja! Nu kommer säkert att ta ni mamma och stanna. Kan du ropa? Får springa alla? Ja, hej. Det kan vara för rådjur som är där. Ja. Jag måste fundera vad jag håller på med.
blir bra där. Hopp. Börja! Och släpp. Precis. Måste vi kolla? Måste kolla vad fan håller på. Nekar. Ja, Nu är det tyst. illa och tyst. Precis. Ja, nu kan vi ta i lite grann. Ja. Springa? Ja, jag fick det. Ja, springa tycker jag är kul. Ja, nu trampar vi. Ja, jag vill till och med kalla lite. Och nu tog jag trasan. Jippi, jag vann den. Jippi, nu kan du prata med Vad mig. duktig du var gumman. Ja, kom då. Ska jag ta det där? Ja. Vad duktig du var tjejen. Va? Hittade grejer och folk och sånt ute i skolan. Kan du gå halvvägs fram till dumpen? Kan du gå fram till dumpen? Kan du sätta dig på huk och krafsa i marken och locka på hunden? Krafsa nära. Locka på det och få henne att komma och nosa. Kör då. Va? Ta tillbaka. Kom. Jag tänker nosa för den där så. Då traskar du då. Det vi får se nu. Ja, precis. Jag tror inte att det är någonting kvar alls. Jag släppte den för länge sedan. Ja, precis vad jag förstod. Då kan du vända. Och så en vända till då, bara för motionens skull. Jag släppte det där för länge sedan.
Va? Hon var klar, det var därför hon inte var fram. Hon var klar. Ja, Därför hon precis. inte var fram. Exakt, hon var helt färdig. Men det är ju sådär med det. Ja, helt rätt. Helt rätt. Så att, Ja, helt rätt. helt klart. Står vi här för? Då kan du gå halvväg. Ja, du kan gå fram och klappa hunden och komma hit, och säger vi istället då. Istället för att hålla på och fjanta på en massa. Ja, då får du väl gå. Så jag passar på att vila ryggen lite. Ja, då kan du vända. Jag måste kolla en gång till. Tar vi en tur till då. Den där är också något roligt. Ja. Då får gruppen gå då. Det vore inte så. Vi går ju på helvete här. Nej. Om du vinner inte alla år. Ska du titta på dem igen? Ja, en bit till, några steg in. Det blir bra så långt för dem. Börja! Fundera. Gå halvvägs fram till nästa.
spöket på kramavstånd. Jag börjar prata med det här spöket och locka på hunden. Högt och ljudligt. Vad roligt! Här ska du. Kom Molly! Kom Molly får du se här. Jättearg. Molly, kom! Jajamän! Kom igen! Blir där ute? Ja. Då kan du börja klä av det där spöket och locka på Nu är han hos hunden. Hej gumman! Jajamän! Senare! Vad är det frågan om? Jajamän! Konstigt folk i maten. Hon hälsar på det. Då kan du gå vidare till nästa och klä av den och locka med dig hunden. Ropa på hund och... Konstiga typer alltså. Så slår du när marken kastar till mig, jag kastar till dig, du kastar till mig, jag kastar bort. Och när hon greppar den då lockar du in och sen kappar du. Kosta vad det kostar vill. Släpp hunden. Ja, locka på mig. Och så kampar du. Aldrig, sa hon, nu har jag fått... Nu tänker mamma ta det! Mamma tänker ta det! Ja, precis. Och låt hon ta den och så kampar ni utav helskotta. Jobba på. Kämpa på nu. Ja, kämpa på. Ja, det är bra. Kämpa på. Så kan du montera lös hunden och koppla upp den. Ja, precis. Kan du ge mig den där? Nej. Och så står det bara. En löst hängande koppel, sådär. Där fick jag. Ja, det räcker. Ja, det är starkt. Ja, men är det starkt? Oj, vilken stark tjej! Men hålla så på lägg. De glider ju bara ur den. Ja, man får lite hand. Nästa gång byter vi plats. Du kampar och jag skriver. Säg stopp någon gång för guds skull. Ja, men jag har sagt stopp. Hur länge ligger det världen sen? Jag håller på en stund till. Jag måste knäcka på matten. Jag kan inte säga klart och tydligt. Ja, men det hade jag. Det räcker. Där har du papper på henne. Ja. Så där är din hund. Ska vi ta och prata lite om henne då? Hon kommer hit. Det är ganska neutral. Hon ska ta kontakt med pressledaren. Ja, okej. Samma när hon gick iväg. Men hon är ganska neutral. Vi ska gå med dig. Men sen när hon hanterade det var jättemysigt. Prata på mig där. Det var mysigt det. Sen har vi leklusten. Det som är kul att se med henne är att hon har precis samma lek nu som hon kom. Hon startar ju lite långsamt. Hon nyper trasan. Nyper in trasan. Dragkampen så kampar ju relativt bra, tycker jag. Bra kamp. Förföljande så springer hon ut. Bra fart bägge gångerna. Och nosar på trasan. Sen var aktiviteten så hade hon ju en hel del vandringar för sig från början. Men sen varvade hon ner lite grann. Och, ja, hon är huvudsakligen lugn. Några höjningar.
Avståndsleken så följer hon ju figuranten. Hon har ju några kortare avbrott. Inget hot eller aggression. Ganska. Hon springer ju fram då med tidsfördröjning. Killen där som sitter där inne. Sen leken var vi inte så noga. Utan jag kan ju kolla vad du gör för någonting. Ja, det är ju godis. Ja, visst. Och jag självbelönar mig med lite med spring. Ja. Hon är aktiv när figuranten är aktiv. Då sprang hon ju fram och kollade vad det var. Alla 3 gånger. Sen har vi Dumpen. Där gör hon ju en mindre flykt. Hon visar ju inget hot eller aggression där. Hon går ju fram. Hon var klar redan när du satt och krafsade där. Då var hon klar med den där. Men det var lite läskigt första svängen där. När vi skulle gå förbi en. Ja, men liksom, jag går. Sen var det borta. Så hon hade lagt på sig lite. Men alltså det var ju... Det är lite. Sen var det ljudet. Där visade hon ju att hon var rädd. Det drog. Men hon kom ju fort, lika fort tillbaka. Titta på dig, varför står du här? För du måste ju kolla vad det är för någonting. Så går vi fram och tittar vad det är. Där har hon inget kvarstående, varken rädsla eller intresse. Här på spöken vart hon grinig. Här vart det ragg och ful i mun. Jäklar anacka. Men de kommer ju ändå de jäklarna. Ja, taskmört. Och hon åker ju på långa avbrott eftersom hon börjar stå bakom dig, men sen vart det längre och längre. Så det är längre än kopplets längd. Ja. Jag släppte det väldigt tidigt för jag trodde hon skulle dra. Ja, men hon stod länge inom 1,5 meter bakom dig, men sen så backade hon undan. Så hon hamnade ju den på 5:an där. Sen vill hon inte gå fram inom tiden. Nej. Om du ser, det går ej fram. Men du och jag, vi vet ju allihopa att hon har varit fram. Ja. Men 1 minut. Det är där. Det stuper det. Och som sagt, leken är exakt detsamma som när du kom. Starta lite långsamt och bli aktiv. Men hon har absolut skott fast. Ja. Det är din hund för dagen. Lycka till med det.